De allra flesta är idag överens om att kosmologer har ett bättre svar på varifrån universum kommer än vad Bibeln har. De flesta anser att evolution bättre förklarar vår arts ursprung än kreationism, och de flesta betraktar Bibeln mer som ett historiskt dokument än en sanningssägande levnadsmanual. Men fortfarande anser många att religion har något att säga oss om moral. Jag tänkte presentera 3 stycken tankeexperiment som du kan lyssna på och fundera på vad du själv tror, tycker och tänker om moral och varifrån moralen kommer. De här består av en hypotetisk situation och en frågeställning. Föreställ dig att 2 kristna personer ute och går i skogen. Helt plötsligt blir den ene ateist. Han har lyckats övervinna sin tro, han har lyckats frigöra sig från föreställningen om Guds existens. Kommer han då inte längre ha någon glädje av sin vän? Kommer han kanske rent av tänka att det inte spelar någon roll om han slår ihjäl sin vän? Behöver man tro på Gud för att vara en god människa? Inte kan man väl uppskatta världsliga ting som vänner om det inte finns ett övernaturligt väsen i bakgrunden som tycker saker om det. För den som sitter och funderar på om det verkligen går bra att slå ihjäl sin vän så finns det ett budord som ger en fingervisning, nämligen det 5. Du skall icke dräpa. Hur ska vi tänka att Israels folk betedde sig innan den här visdomen avslöjades för dem? Om vi förväntas tro att de slog ihjäl varandra på måfå, skulle evolutionen ändå ha sorterat bort dem. Tänk dig ett stim med rödbukade pirajor. De är rovfiskar med sylvassa tänder. De spenderar inte mycket tid på att fundera på vad som är rätt och fel. Ändå samarbetar de i jakt och ändå äter de inte upp varandra. Kan det helt enkelt bero på att en konsekvens av att om man har gener som skadar gruppen man lever i, så minskar sannolikheten att dessa gener förs vidare? Är det här en naturlig drivkraft av i princip samma karaktär som den drivkraft som premierar människans förmåga att hålla ihop? Tänk dig ett barn som har en myrfarm hemma på rummet. Tänk dig att barnet studerar myrorna, skyddar myrorna och sörjer för deras väl. Kanske myrorna, om de vore kapabla, skulle vaggas in i tanken att barnet har uppfunnit godhet. Men tänk istället om barnet plågar sina myror, utsätter dem för översvämningar och jordbävningar, nästan som om myrorna vore människor på jorden. Då blir inte tanken på att myrorna uppfunnit godheten bara en ologisk tanke utan även en omoralisk tanke. Om man till det här lägger tanken att vi är skapade så reducerar ju det oss till ett objekt i ett grymt experiment. Tänk på allt mänskligheten har utsatts för genom de årtusenden som har passerat. Vore det inte bättre att helt enkelt se verkligheten som den faktiskt är utan vidskepligt motiverade hinder? Belönas man inte då med en ökad förståelse och slipper man inte då hitta på förklaringar till konstruerade problem som varför en god gud gör onda ting? Lycka till och kommentera gärna!